Alla har vi olika drömmar. Julia Jonsson hade en dröm. Att få bli fotograf. Och det har hon lyckats med. Jag och min kamera, vi är ett team. Vi jobbar ihop och det känns lite konstigt kanske, men kameran, det betyder väldigt mycket för mig. Vi är ett team, vi jobbar tillsammans. Vi skapar fantastiska bilder ihop. Julia Jonsson från Tidaholm är bara 20 år gammal. Men hon har trots sin unga ålder fått både stipendium, vunnit priser och blivit utsedd till en av Sveriges främsta entreprenörer. Hon är en tjej som har lyckats med det hon drömt om hela sitt liv, att någon gång kunna leva som fotograf. Det hela startade för 10 år sedan när Julias 8 år äldre stora syster ville att Julia skulle ställa upp ett fotoprojekt. Det var då hon fick upp intresset för foto och sedan dess har hennes intresse bara vuxit. När hon var 15 år gammal fick hon sin första systemkamera och började fota familj och vänner. Sen började folk höra av sig och Julia fick mer och mer uppdrag som fotograf. Under mitt sista gymnasieår så skulle man ju komma på någonting att ha som projektarbete. Och då hade jag bara hört talas om det här med UF-företag, men jag tyckte det lät intressant. Så då bestämde jag mig för att starta ett UF-företag själv och ha inriktningen just foto. Så då när jag var 18 år gammal så startade jag Julias fotografi i UF. Och UF-företaget gick mycket bättre än väntat. Jag omsatte mer än vad man får omsätta på ett UF-år på ett halvår. Så 4 månader innan studenten så fick jag omveckla mitt företag till ett riktigt företag. Så då var det inget UF-företag längre. Och då gick min stora dröm i uppfyllelse. Så i slutet av förra året kan man säga att Julias företag växte så pass mycket att det blev ett namn på kartan. Och i årsskiftet öppnade Julia sin alldeles egna fotostudio i centrala Tidaholm. Julia fotar förutom bröllop och familjefotograferingar mest barn. Hon har 2 nylanseringar som båda blivit väldigt populära. Newborn, som den ena heter, är en fotografering för nyfödda barn under 3 veckor. Och så har hon även Smash the Cake, där barn som fyller 1 år får ha ett riktigt tårtkalas i studion. Den här gången är 2,5-åriga Siri i studion och blir fotad av Julia som testar nya bakgrunder. Siri och hennes mamma Angelica Johansson har varit hos Julia många gånger och känner sig trygga att bli fotade av henne. Vi brukar oftast komma lite tidigare så att Siri får känna av lite hur dagsläget är och sen att hon får leka lite så att hon känner sig avslappnad. Och sen ställer Julia oftast fram lite olika bakgrunder och så kör vi igång oftast efter ett tag då. Och hon känner sig väldigt trygg här så att... Det är bra när de kan komma hit och leka lite då och då. Vad är det som är så bra här med att bli fotad av just Julia? Dels är både vi och Siri redan trygga med Julia. För vi träffas ju lite även utanför studion. Men sen känns det också väldigt tryggt här. Det är inte mycket folk runt omkring. Utan det är ganska lugnt och skönt. Och det får ta den tid det tar. Det känns aldrig stressat. Det gillar vi bäst. Och att det är väldigt fina foton som resultat. Det är också väldigt bra. Och ska äpplen också åka med? Det blir bra. Vad har du för drömmar för framtiden? Nu nyligen så har jag anställt Susanne i företaget som hjälper mig med lite kontorsarbete och sånt. Och drömmen är att kunna ha fler anställda, kunna ha fler fotografer som jobbar under mitt namn Julias fotografier, men att man är inriktade på olika saker. Att jag är en fotograf som är inriktad på mäklarfoto till exempel, en fotograf som jobbar på ett företag och jag som är inriktad på barn till exempel. Det hade varit drömmen.